små finansvalpar. Detta är Dr. Gyllenhammar med morgonpasset. En finansvalp måste alltid vara i god kondition. Därför ska vi nu köra några lätta övningar. Jag hoppas ni har ätit er frukost och borstat mjölktänderna. För nu kör vi igång. Köp och sälj. Köp och sälj. Det är fint. Det är bra. Köp och sälj. Köp och sälj. Ta i ordentligt. Var inte rädda för att ta ut allt ni har på banken. Köp och sälj. Köp och sälj. Håll fram plånboken hela tiden. Det är fint. Det är bra. Köp och sälj. Köp och sälj. Och stopp. Ställ er sen på bar backe och gör några vettiga fusioner. Gå ihop och isär. Ihop och isär. Det är fint. Det är bra. Ihop och isär. Håll igång rörelserna hela tiden. Inte för snabba klipp. Och se upp så ni inte går omkull i konjunkturvändningarna. Vill någon vara snäll och hjälpa refat på fötter? Alltså inte det. Nähä. Fortsätt en stund till. Gå ihop och isär. Ihop och isär. Det är fint. Det är bra. Ihop och isär. Gå ihop och isär. Och stopp. En finansvalp måste också vara vaksam och se åt alla håll. Se upp, se ner, åt höger och vänster. Upp och ner, åt höger och vänster. Håll in skulderna. Se upp, se ner, åt höger och vänster. Och stopp. Vi ska nu avrunda med en gammal rörelse som heter Volvo Beijer, som jag gjorde med Anders Mann. Är ni beredda? 1, 2, 3. Vi höll ihop. 1, 2, 3. Vi höll ihop. S, T, C. Vi gick isär. Och där var det slut. Och Anders ut.